Det var en ruskigt attack start där från Mikaela. Olivers uppkörning räckte inte så pass långt som jag trodde ändå. Att han, men det, han fastnade lite grann där och det är svårt att komma upp. Ja, och sen ett motorstopp hjälper ju inte till i sin framfart heller. Mikaela aggressiv där på Mattias Andersson. Mattias som, får vi kalla det negativt, lite grann denna racet. Ja. Släppte förbi sig folk väldigt, väldigt enkelt. Ja, han var som ett dåligt durkslag. Men sen samtidigt när Knutsson gör de omkörningarna och blockar sig, blockpassar sig förbi. Mm. Då vet jag hur duktig man är på att försvara sig. Robin Knutsson är utropstecknet. Jajamän. Tillsammans med Hugo Nerman, även om den lilla missen, den glömmer vi. Ja. Men det räckte långt ändå för Hugo och Kågred Racing. Har vi från Brink Motorsport, nummer 71, Tobias Brink. Men Kevin Engman kommer sova gott ikväll. Inget snack om det. Det är han som sagt var värd.